kommer ju procenten upp. Hoppas vi får se det. Ja. Henri Ruostenu för Finland som verkligen imponerade på alla under den första dagen när vi såg honom. Han red en fantastisk Grand Prix tillsammans med Contestro. Det är en 11-årig vallack efter Contendro och Cassini. De har ett personbästa IQ på 81,255%. De har varit två gånger över 80%. De var på 13:e plats i specialen med 74,894%. Och vi ser hur han väljer att börja sitt program. Rider in i passage. Top Gun. Känner du igen? Japp. Härligt. Och som sagt, för halten bedöms ju också. Kunde ställt upp lite bättre. Han öppnar sitt program i passage. En väldigt fin passage. Härlig passage. Fin piaff, aktiv, jämn. Så visar han passageluta. Passagen är obligatorisk och sluta obligatorisk. Men det här då höjer ju svårighetsgraden. Och så övergång till en travsluta som också är en bedömningsgrupp. Väntade han in musiken innan han ökade där. Det gäller ju att passa in i musiken. Ser ut som han gör kanske samma sak åt andra hållet. Man vill ju visa allting från åt båda håll. Och det där är inte så mycket att bry sig om, den här procenten. För det, vi vet ju inte hur många gånger han gör varje rörelse. Så att den får vi ta med en nypa salt. Ja, den är faktiskt ofta ganska förvirrande. Men fin piaff, fina övergångar. Vi ser hur han gör likadant åt andra hållet. Väldigt luftig och fin och väldigt lätt att gå i sluta i passage. Härlig bokfrihet i vänster slutan. Så här långt har han gjort ett fint program. Nu är det ökade skritten. Man väljer att göra den på lite böjt spår. Det kan man oftast vara klokt för att det är lättare att få hästen att sänka huvudet och halsen och välva ryggen. Kortar han tyglarna för ska förmodligen rida samlat skritt. Det gör han här. Då ser ni att det korta steget har fortsatt aktiv men tar kortare steg och är kortare i kroppen. Ja, fint. Och då har vi slutat till höger. Så vi kommer ihåg en obligatorisk rörelse. Gör han lite lika som Helen gjorde, att han gjorde sluta piruett. Hans höger piruett blev dock betydligt bättre än Helen, som vi kommer ihåg, som hon missade så stort. Våran synvecka såg det ut nästan ut som man fick bakdelen lite före, men det kan vara kameravinkeln. Och så gör han likadant till vänster.
Och ni hör musiken här, hur den går ner i varv när han ska göra slutan. Stor piruett. Med en väldigt fin balans. Muntrar sin häst där genom att klappa. Det tycker jag alltid är så fint att se när de verkligen är ett med hästen. Byter ni vartannat. Och då såg ni, här är en svårighetsgrad. Svårigheten kom från vartannat till varje på böjt spår. Kanske så då att han tänker att nu ska han vartannat igen, vi får se. Nej, han väljer ju varje hela vägen. Det var väldigt många, jag har tappat räkningen. Ja, snyggt. Skickligt ridet. Ökad galopp skulle jag säga. Men det väljer han nog. Han kanske tappar honom lite om han ökar för mycket. Han har ju gjort så de tidigare dagarna också. Mm. Just galoppen har man känt att det hålls igen lite. Fin övergång där från galopp till piaff. Och så direkt en piaff-piruett. Han vänder lite. Ett jättefint koreograferat program. Mm. Väldigt aktiv. Massage. Stopp. Ja, var väldigt roligt att se. Superfint. Vilket EM han gör, Henry Ruoste. Där har vi förbundskapten Elisabeth Ternroth som själv är internationell Grand Prix-ryttare. Nej, men det här var verkligen, det här EM:et är ju absolut det bästa jag har sett honom rida. Ja, utan tvekan. Väldigt, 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 väldigt fint. Ja, jätteroligt. Och det kändes som ett program som verkligen passade dem. Mm. Och det här är ju ett ekipage som vi kommer få se mycket av i framtiden. Mm, hoppas verkligen det. Jag tycker det var kul när vi går mot en ny nordisk stormaktstid med Danmark, Finland och Sverige. Och sen får gärna Norge och Island hänga på. Ja, eller hur? Mm. Nej, men skämt åsido, väldigt fint genomfört. Men Gunilla, även fast vi inte såg några liksom stora misstag sådär, så procenten då, om vi ändå bryr oss lite om det som stod, det låg ju på liksom 79-80. Varför ligger det inte på 85? Ja, men de bedömer ju varje rörelse. Och då till exempel här ser vi piruetten som varit jättestor första varvet. Vi skulle kunna sett spåren i sanden. Och då sjunker, då blir det ju inte så hög procent just på den piruetten. Det här höjer svårighetsgraden. Vi har ju som sagt inte sett procenten än. Men vi kommer få se betydligt svårare kombinationer än vad det här är. Mm. Så att det går alltid att göra svårare. Det går alltid att göra svårare, ja. Mm. Så blir det lite kort i halsen som de också bedömer lägger in i sin bedömning. Men som sagt, för den här hästen blir lite starkare och de får lite mer tid tillsammans, så det kommer bli fantastiskt. Ja, jättebra. Henry Ruoste, start nummer 2 här idag. Vi har Juliette Rammel, startar som nummer 6 med Buriel. Då är klockan 10:02. Och titta här, 82:06. Men det var en fin procent. Det var väldigt, eller hur? Person bästa. Oerhört fint. 82-6. Jo, men vi har Juliette Rammel som nummer 6.